Folk som försöker pigga upp sig själva häller ofta i sig lite vis av kaffe eller kanske någon energidryck. Och folk som behöver stressa ner, tänka på någonting annat, de börjar tänka på att gå på någon sorts mindfulnesskurs eller åka till Indien på yoga camp. Jag har hittat någonting som ger 2 i 1. Man blir pigg och man rensar hjärnan på allt annat som är i sin närhet. Man hoppar upp på en värsting vattenskoter. Idag ska jag testa en Yamaha av värsta sort. Den heter någonting som innehåller alla bokstäver i alfabetet. FX Super Vortex High Output.